από μόνο θα σας δείξει ένα, θα σας δώσω αυτά. Thank you.
Und dann sehen wir uns an der Bank, singen wir.
Thank you.
kan du följa i bollet där på Facebook och det kan du hitta Superpenny så Pelle på Facebook. Så gå in där och vi ser vad som händer kring lagen. Vi ser intressen att kanske den största nätverkaren i Kings är han på en 14 series. Han har ett eget nätverk faktiskt. Det heter Kenneth. Thank you.
di Giovanni ascolta qua. Buono, Thank you.
I'm